upp i duellen. Romario kommer förbi och Söderqvist kommer i en bra löpning. Söderqvist kommer han åt bollen också. Måns Söderqvist rundar Natch. Var hamnar bollen? Utanför och över. Mål från honom så här långt under säsongen. Och den som leder den interna skytteligan. Här kommer Diouf. Diouf är stark i den där närkampen. Diouf med en målkalvar! Pappa Diouf trycker undan Måns Karlsson. Och ger hemmalaget ledningen. Pappa Diouf rätar ut ett litet frågetecken som jag hade, nämligen vad har Kalmar för djupledshot? För det är nämligen så att Öster har haft lite gärna svårt att försvara bakom sin backlinje. Diouf löper ifrån, Diouf tacklar undan och Diouf avslutar väldigt, väldigt, väldigt starkt. Två gånger om, vassa omställningar från Kalmars sida. Söderqvist först, Diouf sen, lika med 1-0. Och Måns Karlsson ligger här när Kalmarspelarna står vid den bortre delen av straffområdet. Nu rör de sig och har hamnat bollen. Och så här gjorde det räddas på mållinjen. Skottläge för Ismael. Det är ändå inte undan. Vi hade en liknande situation i derbyt som spelades igår i Stockholm. Där AIK totalt dominerade första 20 men sen tappade både spelet och ledningen. Här kommer Kalmar igen. Söderqvist och bollen. Ett jätteläge för Hallberg gånger två. Och här då. En monsterchans för Kalmar. 9,15 uppstegat från Johannesson. Bra läge Kalmar. Ring hoppar över. Hallberg. Oj, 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 oj! Har ni sett på Melker Hallberg, 17-åringen som ger Kalmar ytterligare ledning i derby 2-0? Här kan bara applådera det här. Det är otroligt vackert. Det är till och med så att Nudge tjuvar lite grann i målet och flyttar sig åt vänster, men han har ändå ingen chans. Det är starkt att få den här och hinna dyka ner. Han slår det med perfekt hårdhet. Perfekt över huvudet på muren. Inte så att det svävar i någon onödig del, utan det där är... Lär det bli fler av, och de gillar ju Kalmar. Här är en fin boll från Ismael ut till Romario. Ismael! Nudge kommer ut och gör sig stor. Solheim ska skjuta. Här läget och en bicykleta försök ifrån Romario. Pavey. Löpningen från Fredrik Söderberg är bra. Fredrik Söderberg snett in och bakom. Det är riktigt bra. Velic! Och då är Öster tillbaka in i matchen. Reduceringen ifrån lagkapten Dennis Velic. Och vi har bara spelat 6 minuter av den andra halvleken. Ja, det är en riktigt fint spel faktiskt. Fredrik Söderberg ser Dennis Velic som viker upp kroppen i tidigt skede för att kunna lugnt och behärskat använda bredsidan till att placera in den här bollen i den första stolpen. Den Berisha har flyttat sig ifrån och har svårt att komma tillbaka till. Ja, helt plötsligt är det match igen. Bara ett mål ifrån och kan smyga sig in lite grann nerver i det här unga Kalmarlagets kroppar. Arajuri. Långboll på Diouf. Nudge stannar. Nudge var på väg ut. Bojanic. Bojanic med en kunglig skottfint och en brytning som är fin. Elby för halvmånen. Var kommer bollen? Den går ända dit bort. Det blir ett jätteläge. Två gånger om och bollen i ribban. Först på mållinjen. Sen i ribban. Öster är så nära en kvittering. Vasilj, skottläget täcks undan och Kalmar får rensa i total panik. Då kommer in igen till nästa fall. Diouf spelar fint till McDonald. Det är bra utav Ismael till McDonald. McDonald! Kalmar FF vinner Smålandsderby 2013. Tillbaka spel, sticker sen själv i djupet, får den där fint och det här avslutet, det är riktigt, riktigt bra. Det är hårt,
Det är lågt och det är bortre hörnet. Nudge försöker täcka första stolpen och ett eventuellt avslut där. Det är bortre hörnet. Skjuter man det så hårt, så lågt, då är det faktiskt bara att gratulera skytten i det här fallet, McDonald. Inhopparen, kostarikanen McDonald. Med sitt andra mål för säsongen och titta på Nanneberg. Johannesson blåser slutsignalen och förkunnar Kalmar-segern till 3-1. En seger som grundlades i första halvlek, tycker jag, genom ett jättefint spel från Kalmars sida. Öster räddar upp heden lite grann med en godkänd andra halva. Det fanns läge för en kvittering, men sett över 90 minuter så är det här en rättvis Kalmar-seger. Och spelet värmde i den första halvleken från Kalmar-spelarna. Öster hade det jobbigt, då var Thomson riktigt sur. Han är säkert inte helt nöjd, men vi hör vad han säger efter en bättre andra halvlek i alla fall ifrån bortalaget. Det ska bli intressant att höra hur summeringen låter från dig, Andreas, efter 3-1 till slut Kalmar. En dålig första liksom bädda för det här, givetvis. Tyvärr att vi inte är med från start och börja bättre i andra halvlek. Och ja, forceras känns lite starkare och 3-1 målet är också för enkelt. Där vi kanske är tröttet också, va? Men det är synd att vi faller på det. Att vi, men vi får lära oss det, att vi är orutinerat och kan vana att spela sådana här matcher. Va? Men det är tungt givetvis för att låa. Blev du överraskad över hur första halvlek såg ut från er sida? Jag tyckte vi hade en bra anspänning, fokuserad innan matcha, uppvärmning och i omklädningsrummet. Men det är svårt att sätta likhetstecken att då ska det gå bra. Va? Det är så. Starten på matchen är ofta så viktig i allsvenskan. Vinna första och få självförtroende där. Va? För då kan det bli olika resultat. Va? Så det är jag missnöjd med. Återkomsten i andra halvlek, var en sådan tycker du? Ja, men det är ändå. Vi började bättre i andra och få ett mål och lite så här. Sen lägger vi lite fokus på att det tar lång tid vid inkast och sånt här. De är lite mer rutinerade i Kalmar där, va? Men 3-1, det är väl rättvist i slut, va? Men jag är besviken på första halvlek. En nästan oundviklig fråga, fast den inte är rolig att ställa. Det är 6 raka förluster nu. Hur ser du på det? Ja, det är inte roligt. Vi kan inte lägga oss ner och slö, va? Det är bara att jobba hårdare och ska vi avsluta bra den här vårsäsongen hemma mot Göteborg. Det ska vara revansch för dem efter cupsemifinalen. Alltså, det finns hopp. Lycka till framöver. Andreas Thomson, som såklart inte var lika glad, tror jag, som nästa som steppar in. Nanne Bergstein, grattis till derbysegern. Hur summerar du matchen? Tack för det. Väldigt bra första halvlek från vår sida och där ska vi egentligen avgöra den här matchen. Sen blir det ju ger vi dem energi med det här 2-1 målet och bägge våra två unga balansspelare går bort sig där. Men det är sånt som händer när de är så pass unga. Och sen får vi kriga för att leva kvar i ledningen här med tanke på fasta situationer där. Och så kommer 3-1 målet som det brukar se ut i den här typen av matcher. Nu ska vi se så jag ställer mig rätt där också. Så, nu blev det bättre tror jag. Nanne, er första halvlek fick jättehöga betyg av Jonas Dahlqvist, Jens Hjälström, som kommenterade. Hur kommer det sig att ni har en sån högsta nivå? Ja, vi har ett väldigt högt passningstempo. Och när det fungerar så är vi svåra möta, för vi vinner tillbaka bollen väldigt högt uppe med. Så att vi spelar just nu en väldigt modern fotboll. Men vi har svårt att göra det över 90 minuter när vi gör det. Men det drar ju något år till. Då är vi med i toppen igen. Men ni är ett topplag nu också om vi tittar på poängen i alla fall. Är det rätt att påstå det, att ni är ett topplag 2013? Ja, vi är över halva. Nu vill vi gärna vara på. Men det beror hur snabbt de här spelarna utvecklas. Och givetvis vad som händer i sommarfönstret också. Vi har en god framtid. Nanne, den starka första halvleken. Ni fick kriga för att vinna till slut och ni vann Smålandsderbyt. Vilket är toppen av de här tre? Ja, klart att segern är det viktigaste trots allt. Och det är jätteskönt att vinna derby. Och framförallt med så mycket publik här. Så jag tror att många av dem vill komma tillbaka med tanke på hur det ser ut i första halvet också. En sista fråga. Hur glad är du? På en 100-gradig skala är jag 100. Grattis till segern. Tack.